Åberg och inte heller Alfred Malm finns med i den här matchen. Annars är det samma lag som Villa Lidköping mönstrade i senaste mötet med Hammarby. Sävström, det är fint spelat här av Villa Lidköping. Kristoffer Edlund, och där spricker nollan. Äldste matchminuten, 1-0 Villa Lidköping. Hörnan kommer, den blir lång och Kristoffer Edlund gör sitt andra, Villa Lidköpings andra. Vi har 2-0 i matchen. Ja, som sagt, vänsterhörna här slås in, skjuts centralt av Martin Karlsson. Det blir en retur där också, det är grötigt. Vart är bollen? Den är i mål. Den är i mål, och frågan är om det är Kristoffer Edlund. Det är Broberg kan hitta det här läget. Ja, visst, den sitter ju. Det är ett slagskott från Erik Anders. Får den lite fel till sig Hyvönen, men den sitter ändå. Jack Edlund igen ut på högerkanten här. Viker in till vänster, och då har han gjort tre. Det där ska inte vara något. Det blev det inte heller. Det svänger åt Villa Lidköpings håll. Och där har han satt många bollar, Johan Löfstedt. Satt obesegrade. Ska det bli 6-2 här också? Det blir det. 6-2 målet. Villa Lidköping utökar till 6-2 och målskyttarna var... Ja, det är 6-2 alltså som den här matchen slutar. Tiden för målet var 90-20. Och det blir även slutresultatet i den här matchen. Och Villa Lidköping vinner det här rättvist. Men...